slö som den, så egentligen så är han ganska smart. Eleganten är från vidderna, han betalar ingen skatt. För han fuskar med deklarationerna, så skattmasen får fnatt. Eleganten är från vidderna, han gör inget under hot. Om en byråkrat har bestämt en sak, ja då gör han tvärt emot. Han är allergisk mot allt sånt som lagar och förbud. Och får han syn på en snutad rul, så knottrar sig hans hud. Han säger att politiker, det är ett jävla byk. Om en byråkrat kommer med sitt prat, så åker han på stryk. Eleganten ifrån vidderna visar inte någon respekt. Om en höjdare vågar sticka upp, så smäller det direkt. Eleganten ifrån vidderna, han har inga hämningar. Han är frän och fri och han skiter i alla hot och stämningar. Det fina folket säger han är inte riktigt klok. Men om man hör det får de sig en jävla högerkrok. Ibland så far han in till stan och köper brännevin. Sen tar han sig några huttingar och blir så rund och fin. På socialkontoret hämtar han sin veckoslant. Och naturligtvis kommer en polis, det är alltid likadant. Eleganten ifrån vidderna, han har inte någon lapp. Så han kör ut mitt framför snutarna och sen kör de i kapp. Jakten går i 180 minst ut i åker, grus och skog. Fram till klockan 5 sen så kör de hem, då har snutarna varit nog. Eleganten ifrån vidderna, ja han är ju min idol. För han bråkar och jävlas med höjdarna och ger dem vad de tål. Eleganten ifrån vidderna är en fri och egen man. Och det skulle klart vara underbart om jag kunde bli som han. Och det skulle klart vara underbart om jag kunde bli som han.
klara sig här. Och stå och göra allting själv, det är för jävligt ju.